m'appelle. Je m'appelle. Je peux plus. That's all I need, all I want is for you to stay a little longer now. Berätta nu Eleanor, vad är det här? Det här är very large beers. Varför har du beställt very large beer? Vi ska sitta här i 6 timmar och hicka. Vad väntar du på honom? Ja, bättre tid. Jag väntar på att komma bort från den. Han är lite konstig planering här. Bort med den här kameran för mitt liv. You can be my safety zone. So